Yeah. Vi kör bara dragon nu så. Vad körde vi? Grizzly. What we doing, boys? Fatal. Bland folk är lucky, inte här dock. Men det är nice, då kan man lupa i lugn och ro. Okej, första vapnet, Silent Pistol, trevligt. Mm. Någon som har en extra jävla pickadoll eller? Ja, jag har en extra till det. En grå vanlig burst, eller pistol. Bättre än ingenting. Den ligger här, ja, jag vet inte fan. Jag tror minus här nu så. Vadå, hur mycket har du? Jag vet inte om den är bättre. Två med kids, minis, och så här tre personer. Hallå, Carl. Tjena, Adamin. Var ligger den, sa du? Ja, den är min. Där ligger den. Där. Jag har tre bigs. Oj, ett eller launch pad. Alltså, grabbar, vi går på oss nu och vill lite hoppa. Alltså, jag riftar på oss. Oh, wow! När vi talar om tråden. Wow! Taggad. Pushan. De är två. En är taggad. En är låg. Jag pickar 56. Raven tjejen eller? Där bak. Han är bak taggad 90, han healar nu. Det skulle jag med göra egentligen. Ja. Taggade han igen. Snyggt. Nice. Fint där, bro. Bulla. Nej, det är inte. Fick jag en kill? Hallå, Skullström. Oh, shit. Kan vi rifta dit, eller? Cirkeln. Jag har jump här. Han riftar go. Nice. Vi kan ju chilla lite. Jag har fortfarande så jäkla dåliga pickadoller. Jag har en revolver och en vanlig grå båda på. Men jag la ju en sån pistol då, alltså. Det hörde jag inte att du nämnde. Nej. Nej, ta den. Jag har en big boy här. Jag lägger den. Jag hittade en till. Ta den. Såg du förra? Okej, okay, brann. Jaha, helgen. Kanske. Okej. Okay. De riftar. Kan vi rifta eller? Eller ska vi lägga lunch? Nja, no, vi kan ju rifta i så fall. De hoppade ner igen. Jag tror de vill ta alla riften. Ja, så. Jag har en big trode. Fick han 30? Boom! Fan, det kliar min näsa. Hallå, kör bait! Det är många rifts kvar, eller en, är det nu? Nej, de använder dem. Jag tror någon använder den nyss, i alla fall. Nej, det är en rackare kvar, va? Ja, det är kvar, då. Nej, de tog den. Ja, jag kommer då. Så riftar vi. Vi måste ta den här. Kom, babe! Utan Jaws, kötta! Okej, det är en lama där, men jag skiter ut. Japp. In i tiltet eller jämte tiltet? Nej, jämte. Ja. Oj, så dåliga pistoler. Du missar ändå. Men han är lugn. Hallå Noel, tack så jättemycket. Kung är du. Men tjena, Johan. Kan få dem faktiskt... Nej, jag kom inte upp. De markerar ner. Och vid macken framför oss. Macken framför oss med. Mackan. Och berget west. Ja, men jag tycker vi tar de här bakas. Jag tror det blir bäst, för då kommer vi inte emellan de två lagen. Ja, visst. Tycker jag. Ja, visst. Det är nog någon uppe på berget, eller? Ja, det känns som det. De är här. Ja, passa över det. What are you talking, man? Det lät som det var någon uppe på berget. Alltså. Hallå, spärra. Han är här nere där vi typ landar, ish. Han är vid bilarna. Ja, jag ser dem båda två.
Titta, vi är på samma. Nej, en uppe. Två stycken uppe på. Tre är uppe på. Tack, du vet. Tre till mig. Den andra, ja. En kommer till mig nu. Ja. Nej, det är själv. Det är ett Ashton. Ja, det är två på mig. Vad är du då? Varför är vi splittrade? Jag fattar inte det. Hallå, Anna. Alltså, du var ju precis här, Bullen. Hallå, Stolpe. Jag prickar ena. Jag vet inte var de är, alltså. Det är laggande, så det. Var är de, boys? De är här med mig. Var är vi med mig? De är vid mig, de är vid mig. Det kommer någon bakom mig med. Uppe på andra berget, tror jag. Är ni taggat 50? Jag taggar, jag taggar. Han är under dig nu, jag precis på den. Nej. Jag tog igen av dem, om det inte var fler. Kom till! Åh, skjuta, skjuta! Åh! Åh! 108 på! Det var det sjukaste. Max. Jag måste heala nu alltså. Oh my god, vilket skott är det? En kill. With dump. Stämmer, stämmer. Hej då, det. Vafan? Oj, kom ett. Försökte du utmana han med sniper? Ja, då fick jag. Men ni står ju nere kvar i 20 minuter i båt. Du springer upp du alltså. Bra Bulle, jag tror du laddade om innan! Käften. Käften. Han står där. The Galaxy boy, The Galaxy. The Galaxy boy, men han blir snipad någon annanstans ifrån. Bra. Nice jobba. Taggade en 34 på andra sidan. Jag vill ha den där dual-pistolen och dem då. Jag tog dem. Okej, bra. Taggade en 30 där borta. Det drar in i cirkeln. Nej, bror. Han är själv. Ta han. Jag är själv. Ja, men vi drar in i cirkeln mot han. Han är ju här nere. Yep. Han pickar mig. Ja, det här grabbar. Han är här, ja. Oh. En HSP. Ska dö 92. Vafan. Alltså kan den... Varför är han så feg? Han vet att vi har... Nej, det ska ju vara HSP. Oh. Uppe på berget med. De står och pika oss allihopa typ. Jag träffade en 30. De är jag är inte det ska göra. Nej, jag vet inte heller, vi borde sticka åt HVT. Har du launchpad? Nej, launchpad? Ja, jag har ju det, men du är ju långt bort nu. Jag kommer. Så. Är inte i trädet. Nej. Jag drar upp på trappan va? Ja, jag tänkte det. Där vi har chans att vinna. Jag missade du. Nej, jag missade. Alla som är inne nu. Nej, Jalen, fan, jag missade att de spelar. Jag först blir sniper och så kommer jag bakom mig. Så blir finish alltså. Finish eller ja, de var inte ens i samma lag. Hur fan var det så här? Nej, det har väl inte sett faktiskt. Timingen där. Jag vet inte, jag tror inte någon är kvar uppe då. Nej, men vi gick i. Vi är norr på andra sidan av berget, west. Japp. Yep. Några berg. Det är bara bygga in, jag är så glad ut typ. Ni kommer inte ta prick, alltså ta mycket. Skada typ 10 på en ändå. Ja. Vad gjorde du? Jag satt upp en sån. What the fuck? Så kommer vi ner härifrån också, när stormen kommer. Trevligt. Hoppa in i den bullen. Nej! Hahaha.
Vi kommer inte komma ut därifrån. Nej, vi kommer inte det. Ni måste ta lite räck. De är ner till vänster är de. Vi är broken. Det var Arvid Alva. Oh, shit. Många ner till vänster. Kan man putta ner den? Amen. Nej du. Fusk. King of the goldfish. Go, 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 go! Oj. Oj. Det är två som launchpaddar mot dem. Nej, men pika inte, men pika inte. Det är två som launchpaddar mot det teamet. Vi kommer inte få någon träff på han. Men det är två som launchpaddar mot dem. De kommer, vi kan third partya dem alltså. Ja, det är det bästa ni kan. Stämmer sniper alla. I huvudet, sniper i huvudet. Nej. Jo. Så är det sjukt. Vi tar bara tar dem i luften. Ah, du ser att det kommer tre långt ner som fasiken. Är du redo eller? Är du redo att hoppa? Ja, ah, jag träffade en till. Var toppar vi? Eller vi kan inte hoppa nu. styr mot. Men vi kör. Ja, ah, vi kan styr. Nu, kör. Vad fan? Åh, lite skadigt för dig gammal. Jäklar alltså. Fy fan. Okej, man fightas, chilla lite. Jag taggade en 5. Nej, nej. Bra bullen. Och slä switcha lite samma. Mm, jag vet. Nu. Bara kör. Vi tar på det, alla är låga. Men låga nu, ni kan ju få på en digel eller. Nu, huvud! Följer! Men vad fan? Ender. Nice! Fint, Ola. Okej, det är en skåd kvar nu, ish. Ni har detta, boys. Om det är till skåd, vet jag fan om vi har det. Jo då, för länge får jag en på avstånd. Jag vet inte var de är. De är nedanför. Längst ner, eller? Ja. Tappat på... Där! Skog i busken! Du kommer att vänta. Ja, oh, fy fan. Det är bara bygga, bro. Är ni träffade? Ja. Skjut ett skott som bygg. Åh, de är för många! Ja, kom igen! En kvar! Grabbar! En kvar! Ligger du sant? Nej, jag blir utbyggd. Yeah! Ja! Ja! Jävla skön! Jag hade 8 HP kvar utanför stormen. Åh, oh, shit! General, vi kör bara pistol-challenge. 10 kills, eller? Jag hade 6. Jag hade 2. Jag hade 4. 12 kills, det är ändå ganska bra. Det är fan inte alls dumt.